Klimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, Micke vi står i Tingvallahallarna här och ni laddar upp för en ny säsong? Ja, det börjar på att dra ihop så här. Vi ska börja träna 15 maj igen, så att Ja, det börjar på närma sig. Mm, utträde ner i allsvenskan här, ny trupp, hur har arbetet sett ut? Ja, nej, men det är klart att det var tungt när vi åkte ur. Vi, var ju, vi hade ju en målsättning att gå till slutspel och sen slutade vi näst sist. Då. Det är klart att det var extremt jobbigt för oss. Det fattas visserligen bara en poäng för att vara kvar i serien, men, men ja, nu, nu åkte vi ur. Och Fått börja om, gjort ett, ett generationsskifte. några som lämnar och tagit in några nya unga killar då. Truppen är väl inte riktigt spikad än men, men vi har 15 ute på kontrakt och två målvakter då. Så att vi ska väl, upp, vi ska väl ha ett par gubbar till innan vi är nöjda då. Hur resonerade ni här när ni började jobba med den nya truppen? Ja, men, prio ett var ju naturligtvis att, att vi ville ha kvar befintlig trupp i så stor utsträckning som det gick. Då. Så vi satte ganska hård press på killarna, att vi vill ha snabba besked då, för att se hur många som lämnar och vad vi får kvar och sen börja jobba med att ta hit nya spelare efter det. Då. Så att, en stor eloge till killarna, vi fick ju svar av alla i princip inom en två veckors period, så att, det var. Det var snabba beslut och det ska det ha en för för det blir ju naturligtvis lättare för våran del att, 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 fylla, att fylla truppen. Ja, och prioritet av bröderna Colling bland annat och ja, få kvar är... dem och fortsätta bygga runt det. Ja men det är klart att, att Collings är extremt viktig för, för, för laget och för, för den här föreningen, så är det ju. Och, och, och båda två, eller alla tre, Jesper är ju också kvar då, han hade ju visserligen kontrakt med men Tom Adam bestämmer bestämde sig tidigt för att stanna och det är klart att det, det gör ju vårt jobb lättare såklart. Mm. Jag tog hit Kevin Björkström som lite stjärna här också, Lyckas väl inte riktigt förra året men han trivs bra verkar det som att bli kvar här i allsvenskan? Ja, det var ju också, han, han, Kevin var tidigt ut med att, att han ville vara kvar här om, om vi ville det och det ville vi ju såklart. Så att det, han trivs här i stan och trivs på jobbet och, och i lagårda så det var ju jättekul och det är klart att med, med de tre affischnamnen om man får, får säga så, så så kände vi att, att då står vi oss rätt så, så bra i Allsvenskan såklart. Och sen eh, ville vi få till den här generationsväxlingen. Vi har många killar som är födda 92 och 93 där. Och vi eh, kände att det är dags att fylla på bakifrån. Och, och, så vi tar tagit in eh, två unga killar, två 99er, och vi har in en, en ung målvakt, en 98 eh, Så att, eh, ja, vi blir att räkna med även i framtiden skadad på felspelare, spelare, målvakt Niklas Nilsson och backar som kanske inte kom upp i sin kapacitet förra året. Va? Om vi tittar på målvaktssidan först. Ja, men Nicke Nilsson blev ju skadad där, fick problem med ryggen runt jul så att han missade ju hela januari då för våran del var att det var åtta matcher i januari så att då fick ju Simon Bergström kriv in där och stå de matcherna och gjorde ett väl Helt okej, okay, absolut, men, men Niklas var ju vår första målvakt och det var ju han som hade satsat på och skulle, skulle rädda oss i, i, i tuffa matcher. Då. Så att, eh, nu har ju Simon varit att lämna och då har vi fått in Pontus Sarins där ifrån Västerås, eh, juniorlandslagsman, född 98. Riktigt framtidslöfte då som vi hoppas och tror på ska bli riktigt, riktigt bra. En tuff konkurrent till Nicke och så får de slåss om om första platsen helt enkelt. Baksidan tycker jag, lite grann från sidan förra året. Det var en lite besvikelse. Vi har ju riktigt bra backer och det var det vi var mest trygga med inför förra säsongen. Där att vi kände att baksidan behöver vi inte och, eh, förstärka något för vi har så pass bra backer. Sen eh, ol ja, olika omständigheter gjorde att, att kanske inte allihop kom upp i så hög nivå som de, som de kan. Då. Sen är det mycket som spelar in. Det kan vara lite skador och, och, och den biten. Då. Så att, eh, visst, vi var inte helt nöjda med backsituationen. Det var vi inte. Men, eh, Fyra utav dem är kvar, så vi har fyra startspelare i SSL har vi här kvar i truppen. Och, och så fått in Jonas Linder, född 99, och Adam är också född 99. Då, som eh, Riktiga framtidsluften som ska, som ska liksom vara med och konkurrera med och, och ta en plats. Då. Elda på de här lite äldre lite grann och, så att de får tillbaka hungern och motivationen och, och, och liksom gör den här säsongen som vi vet att de kan göra sida, som vanligt, Bröderna Kolling som vi sa tidigare här, Degrid Simon Sjögren och grabbarna som skulle ta det där extra klivet, det kom inte riktigt? Nej, eh, nej det kanske inte gjorde det riktigt, även om, även om eh, Degeryd gör väl en helt okej okay säsong tycker jag. Simon hade det lite tungt och fick dåligt med speltid och det handlar väl om, om förtroende han, han fick väl inte riktigt det från Niklas så att jag tror att Simon kommer göra en jättebra säsong i år med Eh, bara få får förtroende från nya tränaren och, och känner att, att eh, eh, börjar det bra för honom så tror jag det kan bli riktigt bra. För han, han har ju alla kvaliteter som man behöver egentligen. Så att, eh, sen har ju Degeryd tyvärr lämnat för spel i Dalen och Anton Vestlund har lämnat för spel i, i Mullsjö. Så det är ju tunga tapp såklart. Men, men det får man räkna med när man åker ur också att, att alla blir inte kvar. Och, eh, speciellt Vestlund hade ju jättemycket anbud från olika föreningar så det är klart att eh, det fanns väl med lite grann i beräkningen att, att några skulle lämna. Kan man fatta forwardssidan här då inför allsvenskan? Nej ja, men vi har ju en, en extrem spets vill jag väl påstå med att ta en sån som Adam Kolling som blir två i poängligan i SSL liksom att han är kvar i Allsvenskan, det är ju fantastiskt. Sen har du ju Tom Colling då, brorsan, var ju med på, på landslagsläger. Så att jag menar, han är en av Sveriges bästa också. Sen har du då Kevin Björkström som vi pratade om, som är en riktig stjärna som vi har värvat för att han ska leda det här laget. Han blir också kvar. Sen har du Gonzales Palm som, som vi vet i Allsvenskan med, med Tyres och låg alltid runt 50 poäng. Va? Så att, en extrem spets måste jag säga att vi har. Så att, det är väl bredden där då. Men då hoppas vi ju på de här unga killarna, att de kliver fram. Jesper Kolling, Gustav Vagnemyr, Rasmus Sasselund. Så att någon blommar ut där så ser det ju väldigt bra ut även på forwardsidan. Mm, Sammanfattat med det och någon av de unga här och nyförvärv. och det ser, ganska, det ser bra ut med allsvenskan mot mat Ja, men det gör det. Jag skulle vilja påstå att får vi in två gubbar som vi ändå vill ha in med, med bra kvalitet så då har vi ju nästan ett, ett SSL-lag i allsvenskan tycker jag. Så att, ja, jag känner mig väldigt trygg och, och det ska bli riktigt kul då, när, det, när det drar igång. Då. Sen, sen är det alltid tufft då, att gå upp, det vet vi ju vis av erfarenhet att eh, ett kval är ju alltid lurigt. Men att vi, vi kommer vara en av de här fyra som, som kvalar och gör upp men det, det törs jag säga. Och, och, och vi och Varberg och, och Kalmar Sund tycker jag väl på förhand ser vassast ut. Mm, tränarsidan då, det är ju spännande. Ja, det är ju spännande. Eh, tyvärr inte klart då, men, eh, men vi jobbar väl på och ska väl ha det klart. Har vi, eller vår förhoppning är att det ska vara klart här till 15 maj när vi går ut och börjar köra. Då. Även om, om de som ska vara Innan innebandytränare inte har hand om fysen så är det ändå skönt att, att ha det på banan så att säga. Det var ju lite, först var det lite lugnt när Niklas Hoveborg i hans Reban, Sen blev det en lite aggressivare Alex Begalski. Sen Vad söker ni nu? Ja, någon, någon, någon mittemellan-typ kanske. Ja, bägge lösningarna är ju bra, men en utav varje är väl kanske bäst. En lugn och, och, och... Pedagogisk och en som eldar på lite grann är väl egentligen det som vi helst skulle vilja ha. Då. Eh, sen, sen lite mer delat ledarskap. Niklas var ju väldigt tydlig med att, att han var huvudtränare och, och den assisterande hade inte så mycket att säga till om i alla lägen. Utan, men nu känner att vi tror för Karlstad innebandys räkning att det är bäst med, med delat ledarskap. Så lite det det. prestigelöst? Ja. Men vi tittar på allsvenskan då, det är ju en kanonserie också till vintern. Varberg, klassiskt till lag i högsta ligan. Kalmar sjön med en sån, får vi säga, en innebandy i Kim Nilsson. Det är det. Ni kommer kunna bjuda på en hel del härlig innebandy här till vintern. Ja, men absolut. Som du säger, det är, Varberg är ju en klassisk förening. Det är ju första gången som de inspelar i högsta ligan nu. då, Så att de blir ju att räkna med såklart. Och, och Kalmarsund med, med Kim och Lindås var jättebra i år. Och, sen har vi ju Skoghall också då, så det är klart att det bidrar ju till ökat intresse här i stan och det är, är vi ju tacksamma över såklart. till! Tack så mycket! Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.